God morgon internet! En sak idag kommer att handla om hur, jag tycker inte internet är dåligt, men, håller på att bli det nya, jag är inte rasist, men. Och det här besvärar mig något oerhört, för det är inte konstruktivt och det leder inte framåt och vi gräver bara den här gropen djupare och djupare. Och, och jag vill att vi ska fundera på tre stycken frågor då. Den första frågan är, har internet gjort oss klokare? Den andra frågan är, har internet gjort oss lyckligare? Och den tredje frågan är, har internet stärkt vår demokrati? Och jag har lånat de här tre frågorna är från Sam Sundberg på, på Svenska Dagbladet. Som har skrivit en ny sån här, ursäkta uttrycket nu, jag varnar känsliga tittare, men ännu en sån här bajsmacka om, om, om hur internet förstör allting. Och han har naturligtvis det här på slutet, jag tycker inte internet är dåligt men Internet är inte dåligt. så här. har internet gjort oss klokare? Snälla fundera på hur livet var innan den och allting som den kan göra för dig idag. Den är en, en förlängning. Jag läste en uppgift nyligen om att 4 miljarder människor som är uppkopplade nu har tack vare internet tillgång till 13 petabyte information. Och det är klart att klokskap och information fakta och, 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 och texter och bilder och filmer där ute. Det är inte samma sak. Jag menar, vi blir inte kloka för att vi har tillgången till det här. Men om vi väljer att ta det här till oss som en positiv kraft och utnyttja det faktum att informationen finns där, nu fan blir vi klokare. Jag menar, backa bandet till, till innan Google fanns. När du satt där i soffan och funderade över någonting eller undrade över någonting, då var ju storyn slut där. Idag kan du faktiskt, om du anstränger dig det allra minsta, så kan du komma åt Wikipedia, du kan komma åt... Alltså, det är klart att internet gör oss klokare om vi låter internet göra oss klokare. Den andra frågan är, har internet gjort oss lyckliga? Då kan vi bara backa bandet till, till gårdagens en sak idag när jag pratade om Pokémon Go, som i allt väsentligt är en banalitet. Men gå in på min Facebook och, och titta på de kommentarerna som har kommit där om hur, hur människor med, med kärlkraft, tack vare internet, har gett sig ut. Hur människor med med adhd och andra kognitiva funktionsvariationer och har, har hittat ut det helt nya sammanhang via den här tjänsten. Hela vägen till oss som egentligen är privilegierade och har det enkelt och bra, hur, hur vi bara kan hitta ett nytt sammanhang när vi kommer till en ny stad tack vare att internet hjälper oss att hitta det. Igen, Internet är ingen mirakelmaskin som med någon slags automatik gör oss lyckligare, det vore väldigt, väldigt banalt att påstå det. Men internet är en förstärkare och en möjliggörare som om vi utnyttjar det på rätt sätt, självklart kan göra oss lyckligare. Det är klart att det kan göra. Sen är det ingenting svart eller vitt, och det är klart att det finns en massa gråzoner, men i slutändan så handlar det ju om vad vi gör av det här. Jag har till exempel nyligen börjat släktforska, jag ska göra en speciell sak idag om det. Men det tog, tack vare internet, så tog det mig tre timmar att hitta tillbaka till 1500-talet och, och när jag gjorde det så hittade jag också tillbaka till delar av min allra närmaste släkt och vi kunde liksom, det är väl klart att internet har all potential att göra oss lyckligare. Och den tredje frågan handlar om om, om internet har stärkt demokratin. Och Det är klart att vi kan plocka fram massor med bevisning idag på hur onda makter använder internet. Men så har det ju egentligen alltid varit i, i kampen mellan människan och, och makten. Att vi har behövt använda verktygen som står till buds för att utmana det här. Och vi kan tänka tillbaka till exempel på 1944 när, när väldigt mycket av den svenska pressen var nazistorienterad och, och drog långt, långt, långt förbi det som vi betraktar som de mänskliga värderingar som vi vill stå för idag. Då fick Albert Bonnier junior och, och Nykopp, då fick de kicka igång Expressen för att bli en motröst till det här. Och det kunde de göra för att Albert hade pengarna och Nykopp hade kontakterna. Idag så kan vem som helst starta en sajt och då är det ju klart att de som inte tycker som du och jag, de som inte är goda människor, de kan också starta en sajt. Vi kan få Avpixlat och hela det där härket och, och vi kan se Alex Jones i USA växa upp och, och sådär. Men de använder inga redskap som inte du och jag har tillgång till. Skillnaden är idag att vi behöver inte Albert Bonniers miljoner, vi behöver inte det Nykobs etablerade nätverk, för att vi har en röst allihopa. Jag tror det var 2011 som jag skrev om det på min blogg, på jordenberg.se om hur Amnestys dåvarande generalsekreterare, deras internationella generalsekreterare, i det årets årsrapport skrev att, att äntligen har internet gett oss en möjlighet för den, den lilla människan att göra sin röst hörd på samma villkor som, som diktatorn, som vi vill bekämpa. Och det är ju klart att, att Internet är en kniv, som Diped Niklas Strand brukar säga. Internet är en kniv, den kan användas för gott och den kan användas för ont. Men med den här sortens frågeställningar, och jag vet att jag drar över tiden här nu, men jag måste läsa vad Sam skriver. Han ställer frågorna, har internet gjort oss klokare? Har internet gjort oss lyckligare? Har internet stärkt vår demokrati? Så säger han så här. det är frågor som är värda att reflektera över. Försök att hitta argument för ett välgrundat ja på någon av dem och du kommer inse att det är svårt. Nej, det är inte svårt. Ta nu den här dagen till att anstränga dig och försöka hitta välgrundade ja på de här frågorna. Och när du sen har hittat det jaet, så går du ut och så sätter du igång och börjar göra. För vi måste ta tillbaka den här kraften. Och vi måste, vi måste låta bli att falla för den här populistiska frästelsen som Sam Sundberg och så många andra ger uttryck för idag när de bashar internet och försöker få oss att känna att det här är dåligt. Har internet gjort oss klokare? Ja. Har internet gjort oss lyckligare? Ja, om vi bestämmer oss för det. Har internet stärkt vår demokrati? Hell yes, för jag kan sitta här och prata med dig. Och det är kraftfullt, för du kan prata tillbaka och vi kan tillsammans göra det här till någonting stort. Men då måste vi göra det. Så det får bli läxan. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg och vi ses imorgon igen, förhoppningsvis då med något mer. Nej ja, men det här är ju en positiv note. Det är ju det. Shit vad är det jag sitter och säger?